Martins fredagsmys, yeah! Hej och välkomna till Martins fredagsmys igen! Vi är ute idag igen, det är så fantastiskt fint väder så man storknar nästan. Nu kommer solen också. Ja, helt otroligt. Vi spelade in en film förra veckan, det kanske ni var medvetna om där. Och den har varit på klippning hela veckan nu här, så den är nog strax klar. Alltså, det ska nog vara lite slip och lite sånt, men den blir skitbra. Ja, alltså Smart Productions i helgen. Det blir fest ikväll på hemlig ort. Testa och ringa, ni kanske får komma. Det vet man aldrig. Imorgon lördag, det är lite liksom lugnt och skönt. Kommer ni ihåg just det? Jag bad er att skicka in era favoritfärger. Vadå färger liksom? Men jag fick några. Och det är bara helt enkelt så att vi ska göra ett konstverk här idag. Och därför vill jag ha era favoritfärger liksom. Och vi kommer göra så nu att vi kommer måla ett konstverk och sen får ni skicka in förslag på vad den här ska heta, det här konstverket. Och den som, så får vi in lite olika varianter och den som skickar in det bästa namnet, den vinner helt enkelt tavlan då. Och ja precis, skriv er en e-mailadress och grejer också så vi kan kontakta. Nu kör vi! Ja, något sånt där kanske. En sväng om så. Kör fisken! Och så kan man... Man får göra lite sånt här med det så det blir överallt. Ja, ormen är bra! Nej, vi får nog ha lite mer blått där. Nu kommer en Vivaldi. Ja, titta, här har det släppt. Det är en fin kontrast här skulle jag vilja säga. Jag har ju hållit på med det här några år. Jag vet inte vad det handlar om. Sådär någonting. Ja, skicka in namnförslag på den här och så bästa namnet kommer helt enkelt vinna den här. Då är det en liten signatur också. Martins fredagsmys, yeah!